Hej, hej allihopa. Jag har fått hem en ny leksak och jag är så kär. Den kommer inte att få plats i hela rutan antar jag. Men detta är då alltså Tonic Studios lilla glasmatta. När den stora kom så och jag fick syn på den så tänkte jag nej, aldrig i helskotta, höll upp sig, att jag köper den. För det första var den dyr, för det andra så var den tung, för den tredje så är den avlång liksom. Helt fel proportioner för mig och inte värd pengarna tänkte jag. Så att den vill jag inte ha, så jag la ju det där på hyllan. Sen såg jag att Marion på Skrapp och Hjälp hade fått hem den här. Fyrkantiga. Och den mäter 35,5 gånger 35,5. Och det bästa med den var ju priset. Den kostar alltså faktiskt, gissa, där ni, jag trodde jag först hade sett fel, men den kostar faktiskt bara 164 kronor. Och det är extremt billigt med tanke på att det är glas. Fördelen med den är ju att på baksidan här så sitter det gummiploppar fastklistrade. Så att den står stadigt, alltså den flyttas inte runt på skrivbordet då. Så man får verkligen ta i för att flytta upp den. Sen gillar jag också att det är massa olika mått. Här har du sådana här som du kan, om du ska göra de här solkorten eller så. Och sen har du vanligt rutnät där. Här nere, jag vet inte om ni ser, jag måste ställa mig upp så ni ser om ni ser. Ja, det gör ni. Här nere har ni ju då olika kortmått och sådär. Så den är bra, väl genomtänkt tycker jag. Sen nästa fördelaktiga grej, det är ju att om du då använder med distresser så drar du med din distress på så här. Jag ska se om jag har någon. Jo, jag har den här bruna. Ja, ska vi se. Jag kan ta den blå. Och så ska jag bara ha lite vatten och så också innan vi börjar. Ja, det var refreshnat, så den kan vi inte ha. Ska vi se om vi har någon vattenflaska i närheten. Det kan man ta. Stempelrengöringen funkar säkert. Och så ska vi bara ha lite papyrus också. Hade vi det? Om man nu sitter och målar med typ distresser eller pennor eller vad du nu gör. Och sån här vattenpensel då. Då tar vi en liten bit papper också så är vi riktigt graderade. Ska vi se. Så. Och då är det liksom bara till att sätta den så här. Och så vill jag kanske, får vi låtsas att vi har vatten nu då. Jag hade ju inget vatten här. Och så, nej, det går ju inte. Vi måste ha vatten. Det syns ju inte där. Och jag ska ha någon vattenflaska någonstans. Trodde jag. Men den har ju fått fett. Jag höll på med att bli om i mitt skrapprum så att den har ju inte blivit så mycket. Annars, här har vi vatten. Okay. Så, nu ska vi se. Så drar vi liksom den här bruna då. Så. Men det går inte att måla med den som den är. Så. Sen kan du då plocka upp med din pensel då. Om man nu vill. Och sen går du måla. Nu har jag ju helt fel papper givetvis. Vi kan stoppa in lite. Och sen när man då är färdig så är det liksom bara till att torka av det. Det är ju det som är så bra. Det var framförallt anledningen till att jag köpte den från början. Så var det ju det här då. Att det skulle vara just vad jag skulle kunna måla. Och det funkar ju. Jag vet inte liksom hur många jag har suttit med innan och försökt att måla med då. Och det har bara blivit kladd och klet för att man får sitta med olika sådana här koppar och tjofräs. Nu är det ju så att de här blir inte så mycket färg på dessa då, men jag får ju vara vid. Och så är det bara att måla då. Så det var ju anledningen till att jag köpte, eller att jag ville ha den här från början va. Men köpa den stora dyra för 300 spänn bara till det, nej. Det var det inte värt. Så när jag såg att Marion hade den här för 164 kronor så var jag ju tvungen. Så
Så den fick jag faktiskt hemlevererad av Mario. Hon körde hit när hon ändå var i krocken. Och sen är det ju så att den här funkar faktiskt om du embossar eller kör med embossingfönen. Så, eftersom den är glas så tål den ju värme då. Så det är ju ytterligare en sak som är lite smart att ha. Det enda nackdelen med den som jag ser är ju att den är extremt tung att flytta med sig. För att den andra var ju också tung, men denna är också tung även om den är mindre. Men samtidigt så är den ju lättare att ta med sig på en träff. Men, så jag rekommenderar att spara kartongen den kom i. För att då har du den kartongen om du flyttar med dig den. Den skyddar ju ändå lite grann. Sen kommer den ju med såna här fötter också. Fast de ska, tanken är ju inte att du ska ha dem på, utan det är ju bara skyddsfötter. Just för att den leveransen då, så att den blir stötsäker. Men å andra sidan så kan man ha den på om man vill det, utan att göra någonting. För att fötterna går ju ändå ner i de små på baksidan. Så att jag måste säga att av 10 möjliga poäng så får denna helt klart en 10. Jag gillade som sagt de här, att du kan använda de måtten. Och likadant de här kortmåtten. Nu är ju de här kortmåtten kanske inga kort som vi gör normalt i Sverige, men storleksmässigt sett. Men jag menar 8,5 inch och gånger 5,5 inch och sådär. Men samtidigt, det kan vara ett kul mått att testa om man vill göra en snabbkort eller sådär. För att jag är, och sen så är de här kanterna här på glas eller på sidan, de är ju liksom rundade, så det är inga vassa kanter någonstans på den. Men jag menar, medan man har en sån här då skärmatta där du skär i, så jag vet inte hur, denna kostar ju 300 spänn den till kosa, och den är ju både fläckig och den och sådär va, så att nej, jag gillar ju denna när man, framförallt när du kladdar med färg eller lim. Jag menar, får du lim på den här så är det ju lite mäckigt om du inte ser det och det är på att sitta fast va. Får du lim här så är det bara att diska den här. Jag tror dock inte det är så smart att diska den i maskinen eller så, men det hade säkert gått. Men det är ju plupparna och fötterna då som kanske släpper. Plus att den tar ju jäkligt stor plats i maskin. Och det här, själva rutnätet och texten och det sitter ju liksom inpräntat underifrån så att säga. Man ser inte det, men det sitter liksom klistrat. Baksidan som typ ett papper och sen så är det ju glas över då. Så det är ju glas både fram och baksidan. Så att om ni går i köptankar och väljer mellan den lilla och den stora, så kan jag ju rekommendera den lilla. Jag tycker den lilla känns smidigare eftersom den inte är så avlång. Och jag vet att eftersom den är 30 gånger, eller 35 gånger 35 till och med, 35,5 till och med tror jag den är, faktiskt, så får det ju lätt plats än om man ska göra en LO eller så. Så det är jättebra. Och jag är osäker på om det går på den andra stora faktiskt, för det, jag har tänkt på det när jag såg den, så var jag bara inne på kort, så att jag vet faktiskt inte, jag ska låta det vara osagt. Men du har ändå yta kvar här. Har du den stora så har du inte så mycket yta, utan då kommer de grejerna du ska använda längre ifrån. Så att jag kan ju varmt rekommendera den här. Och den finns som sagt bara hos Marion på Skrapp och Hjälp i Göteborg. Så har ni vägarna förbi så kör in och kolla i hennes butik. Hon får alltid hem massa nya leveranser. Jag tycker hon får hem leveranser flera gånger i veckan tycker jag. Så att det är alltid något nytt man vill ha när man är där. Det ska gudarna veta. Så är det. Ja, men det var det jag ville visa er idag. Ha det så bra. Tack för titeln. Hejdå.